Hej och välkomna till Bangkok första morgonen. Oj, vad mörkt. Frukost, vi har vattenmelon ananas. Vi har smör på toast och någon slags marmelad. Och vi har yoghurt och chokladflingor blandat med cornflakes och vatten. Och Maja har yoghurt och cornflakes, apelsinjuice. Så har vi ägg, va? Ägg. Jag vet inte, jag har aldrig smakat på french toast. Den var tydligen äcklig. Croissant var äcklig. Macka och frukost. Yes, lyx. Tja. Hej, sista pressen. Sista pressen, öka takten sista kvarten. Vi åker alltså hem imorgon. Så idag, korvar. Idag så pressar vi det sista vi kan. För, ja, och sen ikväll ska vi shoppa. Säg hej då, Maja. Hej. Nej, säg hej då. Hej då. Hej då. Och så en tummen upp på det. Ja. Då matchar vi. Leopardkjolen. Och skorna. Goes. Och det här suger jättehårt. För Eivor hade ihjäl oss på Tabatan och vi har fortfarande träningsvärk. Så farmor, om du ser detta, det har gått hur många dagar? 2, 3. Och vi har fortfarande träningsvärk och trappor är jättehemskt. Nu ska vi käka. Det är en viktig dag för Maja Hornell och hon ska ta sin donut oskuld. Okej, alla väntar, vi är redo. Det var god. Ja, bra. En tummen upp på det. Ja, där, där, där. Först munk, nu... Donken. Ja. Världens sämsta vloggare glömde vlogga maten. Men vi har en bit kvar här som är i sin rätta form. Annars har vi ätit upp allting. Vi har alltså ätit sushi nu efter att vi har shoppat en jävla massa grejer. Maja har också massa grejer här borta. Efter detta blir det drink på takbar. Ah, ja. Här var matuppdatering i alla fall. 2 Sprite, rullar och Maja. Tummar upp på det. Yeah. Maja vill gärna visa ett nytt trick hon har lärt sig. Nu gör om. Bra, Maja! Hej. Vi är på Bangkoks flygplats och vi väntar på boarding. Första flighten går till Singapore och det tar 2 timmar. Drygt 2 timmar. Vi gör oss redo. Scoot Airways, 14 timmar, inga tv-skärmar, inga filtar, inga kuttar. Och det här är det benutrymmet. Mina knän slår liksom i här. Maja har ju lite kortare knän, så att säga. Korta knän. Så att ja, det här kommer säkert bli skitbra. Yes. Hörs i Berlin. Det blir kallt. Ja, frisk luft. Jag är så glad. Det känns som att jag kan andra.
för man ska inte bara vlogga de bra stunderna. Hur går det, Maja? Maja är ledsen. Vi har standby-biljetter till Stockholm. Och... Maja tycker det är lite jobbigt. För vi får ju se om vi kommer hem nu då. Vi vet ju inte. Men ja, så här känner Maja i alla fall om situationen. Sweden! Vi är framme! Maja! Gör ett glädjehopp då. Gör då? Ja, du får, jag kan göra. Redo? Ja. Hej! Ja, du ser inte. Hej. Fantastiskt skit. Vi är hemma! Nu är vi utanför Maja och vi ska lämna av henne. Och vi vill bara säga hej då alla fans! Mm, hej då! Och tack för att ni har kollat våra vloggar. Puss! Puss! Mm.